Hej och välkomna hit. Jonas Ramsgård heter jag, moderat oppositionsledare här i Göteborgs stad. Göteborg är ju en fantastisk stad på många sätt, men vi har också utmaningar. Efter många år med rödgrön ledning ser vi ökande bostadsbrist, sjunkande skolresultat och ett företagsklimat i fritt fall. I den enkät som Svenskt Näringsliv gör varje år bland företag så har Göteborg bara den senaste mandatperioden tappat över 100 placeringar. Det här är trender som vi måste vända och jag hoppas att många av er i publiken vill hjälpa oss med det. Men vi har också en besöksnäring som det går som tåget för. Nya hotell som fylls snabbt och många nöjda besökare. Och när vi frågar besökare till Göteborg vad uppskattar ni mest så är det två saker som sticker ut. Det ena är närheten till allt och det andra är att vi tar väl hand om våra gäster. Eller som en amerikansk kirurg uttryckte det, göteborgarna kan engelska väl och ni använder den gärna. Så ni som nu besöker Göteborg de här dagarna, passa gärna på och se allt som finns att erbjuda i staden utanför mässanläggningen här. Vi har gångavstånd till det mesta och det går fort att komma tillbaka till nästa pass. Vi är glada att ni väljer att besöka Göteborg och alldeles särskilt glada idag är vi att få hälsa välkommen till Moderaternas partiledare och som jag tror och hoppas Sveriges nästa statsminister Anna Kinberg Batra. Välkommen! Jonas, hörs detta? Ja. Tack Jonas och tack alla ni som har kommit hit och samlats. Jag vet på mässan att det finns mycket att titta på här runt omkring. Men det är väldigt roligt att vi samlade här. Och att vi får tillfälle att tala lite om framtiden och utmaningarna. Det ger väldigt mycket energi framåt. Jag ska börja med att berätta för er att jag börjar den här dagen i Trollhättan under betydligt mörkare moln än vad vi har här över Göteborg just nu. Trollhättan är ju naturligtvis fortfarande i sorg, i chock över de fasansfulla dåd som inträffade för bara en dryg vecka sedan. Och det kommer ta tid innan vardagen återvänder till det normala. Vi kommer aldrig glömma det som har hänt och som jag tror skakade hela Sverige. Men det som ingav lite hopp av att träffa kommunalpolitiker, ledande företrädare för Trollhättan och tala med berörda i Trollhättan i morse, det var just om att vi över de flesta gränser, att alla jag mötte oavsett vad de höll på med och jobbade med till vardags, var så fast beslutna om att vi måste stå upp för det öppna samhället. Ta avstånd ifrån hat, hot och våld när det har inträffat som det har gjort. Och att vi måste se till att samhället är tryggt. Vi ska vara rädda om och måste stå upp för och varje dag arbeta för att Sverige ska vara ett tryggt samhälle. Där barn kan känna att det är tryggt i skolan och där vi kan känna att samhället funkar. Det tog några minuter bara mellan att larmet gick på Kronans skola i Trollhättan till att gärningsmannen till och med då var oskadliggjord av polisen. Och det visar även den dagen och vägen framöver att i kommunen, i skolan, i hela samhället hade vi mött ondskan och tagit avstånd från den tillsammans. Ett hatbrott av det slaget påminner också om vikten av att stå upp för öppenheten och vikten av att säga ifrån när hat, hetsk ton, ilska, hotfulla tonlägen på till exempel sociala medier, internet och så briserar när det tar överhanden, när det blir för stort. I den miljön där skriket blir normalt, där hat piskas upp, där det finns de som underblåser hatiska stämningar, kan extremism och hat och till och med våld få näring. Och det får inte hända. Men det man har med sig från Trollhättan och som man har med sig här och som vi ska vara rädda om att stå upp för framöver, det är att Sverige är ett av världens starkaste och ska vara ett av världens starkaste, öppnaste och tryggaste samhällen. Det står nu inför prov. De här olika partiledarföredragningarna här och de flesta samtalen här tror jag handlar ju om att Sverige står inför en rad utmaningar och hur vi möter dem nu
kommer att avgöra vad vi är och kommer vara för samhälle framöver. Nu prövas vi. Och nu finns det skäl att påminna om att Sverige är ett av världens allra bästa och bäst fungerande samhällen. Och att det inte är givet. Det kommer inte av sig självt, utan det kräver ledarskap, det kräver hårt arbete. Vi står inför flera stora utmaningar där jag kommer gå in på tre särskilt. Migrations- och flyktingkrisen är den första. Risken för ett fördjupat och allvarligt nytt utanförskap är den andra. För det riskerar att slita sönder vårt samhälle om vi inte förmår ha ett samhälle som faktiskt håller ihop och är starkt för alla. Och trots att väldigt mycket av vår vardag nu är upptagen av att hantera akuta kriser, katastrofer, utmaningar som måste mötas här och nu och ibland på kort sikt, måste vi också förmå lyfta blicken till den tredje stora utmaningen. Hur ska Sverige kunna vara ett av världens rikaste och starkaste länder under men också efter de utmanande tider vi går igenom nu? Vi är ett väldigt bra land, men vi har inte alltid varit det. Vi har haft fred i ungefär 200 år, men vi har inte varit ett av världens rikaste länder i ungefär 200 år. Ganska långt därifrån. Och till och med om man tar det historiska perspektivet kortare än så och tittar bara några decennier tillbaka, så kan man jämföra idag med början på 1990-talet. Det finns en del paralleller att dra, men det finns också erfarenheter att hämta. I början av 90-talet var ju faktiskt i sin allra begynnelse ganska optimistiskt. Efter Berlinmurens fall i november 1989 och efter att frihetsrörelsen började få fart i flera europeiska länder där det hade varit förtryck, började man tala om optimistiska och bättre tider, historiens slut till och med. Men som vi vet så tar ju aldrig historien slut, och som vi vet nu också så fanns det ett antal stora utmaningar och problem som stötte till och snabbt vände den här optimismen till oro i början på 90-talet. Det syntes i Europa och det märktes här hemma. I Europa hade vi naturligtvis kriget på Balkan. Här hemma märkte vi i en tid med både ekonomisk kris, oro för jobben, kris runt om i Europa och fördubblade, på kort sikt, fördubblade flyktingströmmar. Ett hätskt klimat, ett samhällsklimat där det blev värre beteenden, där extremism, där rasism, extremism, hot, hat och till och med våld fick näring. Början av 90-talet, 1901-92, den vintern blev till exempel Lasermannens vinter i Stockholmstrakten, där inte minst de med utländsk bakgrund hade anledning att frukta på riktigt för: kan jag gå trygg på gator och torg? Håller det här samhället ihop? Är det här samhället en plats där alla kan komma till sin rätt? Och vi undrade lite till mans, vad håller på att hända? Är Sverige så här tryggt? Sverige är mycket tryggare idag och mycket starkare och mycket rikare än vad vi var då. Och jag tycker vi kan dra ett antal viktiga lärdomar om vi jämför nu med i början på 90-talet. Vi har lärt oss framförallt två saker, tycker jag. För det första, att det inte var bättre förr. 1990-talets början var ingen särskilt lycklig tid. Vi är ekonomiskt rikare nu, vi är ett starkare samhälle nu. Det är nu, inte då, som andra länder kommer hit på studiebesök för att se varför just vi har ett så pass starkt och rikt samhälle trots de oroliga tider vi har nu. Den andra viktiga lärdomen är att det blir inte bättre bara av sig själv. Freden i det forna Jugoslavien krävde stora ansträngningar. Den krävde politiskt ledarskap. Vägen dit kantades av såväl felsteg som bakslag. Här hemma krävdes ju tuffa reformer för att inte minst sanera och få ordning på svensk ekonomi och jobben efter början på 1990-talet. Då förlorade vi 500 000 jobb på den krisen. Under de senaste årens kris som vi har gått igenom nu har de blivit över 300 000 fler. Världen har hela tiden fortsatt ställa nya krav på oss. Och det vi verkligen har lärt oss och som är relevant än idag och framöver är ju att om vi gör rätt kan Sverige komma starkare även ur djupa kriser. Vi har tre stora utmaningar framför oss nu utifrån en
ganska stark position utifrån att Sverige är ett av världens allra bästa samhällen att födas, växa upp och leva i, men som man inte kan ta för givet. Utifrån det möter vi nu tre stora utmaningar som jag vill ta upp i syfte just att driva ett politiskt ledarskap som kan och ska kunna bygga Sverige starkt och starkare även i oroliga tider som dessa. Vi ska kunna vara ett stolt och starkt samhälle där man mäter inte bara ekonomisk styrka utan också att samhället är ett gott samhälle för alla och som håller ihop. Jag passade på nu när jag var i Göteborg över dagen att träffa både forskare och studenter på Chalmers och några av entreprenörerna bakom några av de företag, ganska många ju, som har sprungit ur idéer som fötts på Chalmers i Göteborg, som omsatts i företagande och som nu ger sig ut på världsmarknader. När man talar med dem om vad som gör just Göteborgsregionen, Sverige, så attraktivt jämfört med många andra länder, så tar de ju faktiskt upp några allsvenska värden som vi ibland tar för givna. Vi måste ha ett företagsklimat i världsklass där skatterna är rätt och där utbildningssystemet förmår investera i kunskap. Men när man talar med till exempel kineser som kommer till högteknologiska företag här, så är det ju minst lika viktigt att det också går att bo och leva i Sverige med de sina och sin familj. Att vi har ett tryggt system med institutioner som gör att man kan bedriva företagande här, att avtal håller och fungerar, att samhället funkar för företagen, men det måste också göra det för familjer och människor. Sverige ska ju vara ett land där man kan och vill komma hit med familjen, där det funkar med barnomsorg, naturen, att man kan ha ett fungerande familjeliv även när man jobbar hårt till exempel. Sånt som vi, inte minst svenska kvinnor tror jag, ibland tar för givet. Men som vi märker när vi reser eller när vi träffar andra från andra länder, att det är långt ifrån alla som har tillgång till det. Vi har lätt att ta en skicklig offentlig administration för given. I Sverige funkar det. Vi kan gnälla lite över köer och handläggningstider och annat emellanåt. Men på det stora hela så är Sverige ett system som kännetecknas av höga nivåer av tillit och låga nivåer av till exempel korruption, politisering i det dagliga och så vidare. Det är inte heller givet om man reser runt i världen och ser i andra länder. Och när vi ser de länder som människor idag flyr ifrån, när man måste fly för att man inte står ut eller inte kan leva eller ger sina barn en tillräckligt bra framtid, så är det ju länder som plågas av fattigdom, inbördeskrig eller både och av bad governance, som man brukar säga på engelska, där samhället faktiskt inte funkar och där det tar sig extrema uttryck, går det naturligtvis inte att vara där alls, det är därifrån människor flyr. Vi kräver av varandra att samhället funkar, och det gör Sverige och ska göra, och det är inte alla länder som gör det. Det ska vi vara stolta över i Sverige och alltid vårda och aldrig ta för givet. Det måste alltid kännetecknas av både professionella myndigheter, effektiv myndighetsutövning, ansvar för offentliga finanser, att varje skattekrona på alla nivåer kommer till rätt användning, ordning och reda i välfärden oavsett utförare. För vi har rätt att ställa krav på att samhället funkar och finns när vi behöver det. Det vet jag att alla här inne gör väldigt avgörande insatser för. Den första av de tre utmaningar jag vill nämna är naturligtvis migration och flyktingkrisen. På vilken kommunal, svensk eller europeisk eller global agenda som helst nästan just nu i politiska sammanhang är det den högsta punkten. Ungefär 60 miljoner människor är ofrivilligt i rörelse från sitt hem. Många fortfarande i sitt hemland, men många miljoner också på internationell flykt runt om i världen, och det här händer nu. Vid ett möte på Stockholms central för några veckor sedan mötte jag en av de 1201 asylsökande som kom den dagen. Han hade flytt ifrån Syrien, som så många gör just nu, och hade ganska praktiska problem, behövde få tag i en barnvagn, hade en biljett till Norberg dit han skulle, undrade sen mest hur man tar sig in i samhället och på arbetsmarknaden. Sen dess har antalet ansökande
ökat ordentligt och i vissa fall till och med fördubblats. Det är inte konstigt eller orimligt alls att ställa sig frågan, kommer Sverige klara det här? Vi måste erkänna att situationen just nu inte är hållbar. Många kommuner inte minst känner att bristningsgränsen är noll. När man plötsligt ska ha in 100 elever till i sin lilla skola är det fullt rimligt att fråga sig hur det ska gå till. Och då behöver vi ett politiskt ledarskap som också är fokuserat på att se till att det funkar. Det här händer nu. Människor av kött och blod kräver vår hjälp, andra europeiska länders hjälp också just nu. Och Sverige som ett av världens rikaste samhällen måste kunna ta sitt ansvar. Därför välkomnar jag att vi så snabbt fick fram en uppgörelse om migrations- och flyktingpolitiken med inslag också av förbättrad integration. Jag tror det är viktiga första steg där flera av de moderata kraven i förhandlingarna som till exempel tillfälliga uppehållstillstånd som huvudregel, större skillnad mellan ja och nej, att ersättningen till den som fått avslag dras in, men också fler vägar in i etablering till snabbare etablering. Flera av de förslagen kom med. Men vi måste följa att det här ger tillräckliga resultat. Och det är oacceptabelt att i högtidstalen på europeisk nivå höra från alla möjliga länder att hela Europa måste ta ansvar och sen fortfarande befinna sig som svensk eller tysk i den absoluta Europatoppen och ganska ensam i den absoluta Europatoppen i ansvarstagande medan andra länder tar sig rätten att låta bli. Det är inte acceptabelt och särskilt inte i en gemenskap som bygger på solidaritet och samarbete efter krig. Det var faktiskt så Europa byggdes upp. När kanonerna och vapnen tystnade för ungefär 70 år sedan hade Europa på sin kontinent enorma flyktingrörelser och ur det kom ansvarstagande och sen uppbyggnad av den gemenskap vi har än idag. Den måste vi använda och vi måste använda den bättre. Den här frågan lär fortsätta behöva adresseras både på svensk och på Europanivå. Den andra stora utmaningen handlar om det nya utanförskap som vi nu ser växa fram. Här om veckan var många av oss moderater i Karlstad, vi hade partistämman där och jag och Per-Samuel Nisser som sitter där borta och några till var på Nobelgymnasiet i Karlstad där det har tillkommit några hundra elever som har kommit som flyktingar från andra länder. Detta på ganska kort tid. Jag mötte en imponerande grupp tonåringar som hade kommit ifrån olika länder i världen nästan allihop. De kunde förbluffande bra svenska efter ganska kort tid i landet. De var fulla av hopp om att snabbt etablera sig i Sverige och flera av dem hade redan fått kontakt med arbetsmarknaden. Men det finns samtidigt i samma samhälle de som inte känner samma hopp. De som redan nu undrar, är det här samhället för mig? De som aldrig har fått in sin första fot på arbetsmarknaden överhuvudtaget. De som har fastnat i arbetslöshet och hopplöshet och de grupperna ökar. En av sju i Sverige lever nu i utanförskap och det handlar framförallt om grupper av utrikesfödda och unga utan tillräcklig utbildning och som aldrig har fått in den här första foten och börjat bevisa sig vad man kan och kan bidra med. De kan vittna allihopa om frustrationen att hamna utanför, frustrationen att inte känna att man ingår i ett samhälle som gör anspråk på att hålla ihop. Menar man allvar med att Sverige ska vara ett rikt land som också håller ihop, då måste man hata faktiskt det nya utanförskapet och göra allt för att bekämpa det. Här behövs det väldigt mycket mer av det politiska ledarskapet. Det behövs fler vägar till första jobbet. En av de beslut vi moderater har fattat har varit den så kallade första jobbetanställningen. En förändring och reformering i lagen om anställningsskydd som gör att man under 18 månader kan få kombinera utbildning och anställning och prova på varandra. Det måste löna sig mer att ta sitt första jobb. Genom ett första jobbetavdrag som vi har föreslagit, vi lägger sammanlagt ungefär 10 miljarder i reformer för fler vägar in till det första jobbet. För om inte fler får det första jobbet och kan ta det första jobbet, vad händer i vårt samhälle då? Vad händer socialt till slut? Vad händer med sammanhållningen i ett samhälle där stora grupper aldrig kommer in, aldrig får vara med, aldrig kan visa att man kommer till sin rätt och visa vad man går för? Vi måste rusta människor för det första jobbet också. Det handlar om både yrkesutbildning,
kunna komplettera utbildning när man är vuxen, men det börjar också tidigt i skolan. Den tredje stora utmaningen handlar om konkurrenskraft. Är man i Göteborg och träffar Chalmers på vägen hit så talar man ju till exempel om Volvo. Och om att en Volvo idag är något helt annat än en Volvo för några decennier sedan. Men att det som är bra för Volvo fortfarande är bra för Göteborg och för hela Sverige. Därför att idéer som härifrån utvecklas och skapar värde och når världsmarknader, även när man sätter ihop dem på nya sätt, när en Volvo nu för tiden är producerad utifrån en global värdekedja i olika delar i olika länder där väldigt mycket av bilen är kunskap. Det är alls inte bara råvaror och material i en bil utan väldigt mycket också innovation och kunskap. I en sån värld kan Sverige fortfarande stå starkt om vi värnar om och stärker vår konkurrenskraft. Men det här ställer enorma krav på oss i en värld där vi har globalisering, automatisering, digitalisering och robotisering. Till och med av de jobb vi alltid har tagit för givna att människor sköter. Det här är den tredje stora utmaningen. Sysselsättningen i Sverige idag är god. Den är högre än i nästan alla jämförbara länder. Svenska kvinnor jobbar mest i EU. Gamla jobb försvinner, nya skapas, det har de alltid gjort, men nu skapas för få nya jobb för att ersätta de gamla som konkurreras ut eller som vi tappar. Om svensk industriproduktion skulle ha utvecklats som den i Tyskland eller Belgien de senaste 5 åren till exempel, skulle den ha varit 20% högre idag än vad den är nu. Istället har den krympt på samma sätt som Italien, Spanien eller Grekland. Vi har fortfarande stora multinationella företag med säte här i Göteborg, i Stockholm, i andra delar av Sverige. De växer mer utomlands, i anställda nu. De utvecklas, de har idéer. Sverige har ett innovationsklimat i hög klass, mycket jämförbart med väldigt många andra länder. Men det är för lite av de idéerna som omsätts i företagande. Och företagandet växer för lite och anställer för lite för att vi ska kunna ha tillräckligt många nya jobb som skapas. Vi får aldrig ta vårt välstånd för givet. Vi måste alltid se till att Sverige är ett samhälle där alla kan komma till sin rätt. Både den som kan utveckla den nya Volvo-efterföljaren på Chalmers och den som inte ens har gått i skolan och som måste börja med att komplettera skolan och sen kvalificera sig på det där första enkla jobbet. Vi behöver allt det. Vårt land är varken mer eller mindre än summan av alla enskilda människors strävan. Och det är därför vi moderater är så otroligt envisa på och besjälade av arbetslinjen och tron på den enskilda människans förmåga. Alla, oavsett vem man är, varifrån man kommer, kan och vill, är jag alldeles övertygad om. Och det vi måste göra från det politiska ledarskapet är att riva hinder som finns för att människor ska komma till sin rätt. Oavsett vad man har, vad man kommer ifrån, oavsett om man har gått på Chalmers eller inte, så ska man kunna bidra så mycket man bara kan. Gör man inte det så sviker man faktiskt vårt samhällskontrakt. Vi är ett land som aldrig kan konkurrera med vare sig novembervädret eller med världens största språk eller med minsta avståndet till de centrala marknaderna vi exporterar till. Men vi har varandra. Vi har ett rikt samhälle, vi har ingenjörskunskaper, vi har ett utbildningssystem som rätt använt med tillträde till resten av världen, med öppenhet till resten av världen, kan vara den grund som vi bygger Sverige starkare på även efter de oroliga tider vi har nu. Det är utrikeshandel, det är utbyte med andra som har gjort att Sverige är ett av världens rikaste samhällen idag och vi ska konkurrera med kunskap och kvalitet framöver. Ett viktigt initiativ som jag tog när vi var på partistämma i Karlstad här om veckan och som vi kommer att arbeta vidare med nu från moderat håll är skolinitiativet som vi kallar det. Jag kommer leda den själv. Det är en samling forskare, experter som ska hjälpa oss ta fram de bästa förslagen i Sverige för att bygga skolan starkare på alla nivåer. Jag tror att det börjar i ganska låga årskurser, men vi behöver ha ett utbildningssystem som redan från småbarnsåren gör att svenskar kan
konkurrera med andra länder, att vi kan ha jobb med värde och kunskaper i Sverige och därmed bygga ett väldigt starkt och rikt samhälle under många decennier framåt. För det är ju när vi förädlar, när vi samarbetar, när vi tillämpar kunskaper som vi skapar värden. Det är när flit och företagande möter malmen i berget, energin i älven, massan i skogen. Det är när de här möts som det skapas värde. Vi ska vara ett starkt samhälle där vi tar hand om varandra, vår familj och de andra när vi behöver. Där samhället funkar när vi behöver det. Och då är det helt avgörande att vi både har en stark ekonomisk utveckling och ser till att Sverige är ett samhälle där vi ställer krav på varandra. Att vi gör rätt för oss och bidrar efter allra bästa förmåga. Och där vi håller ihop. Där skolan funkar och är tillräckligt bra. Där vården funkar och är tillräckligt bra, alldeles oavsett vem som bedriver den. Att polisen har tillräckliga resurser så det bara tar några minuter. Så att polisen kan komma när vi ringer i hela Sverige. Det har vi rätt att ställa krav på. Det är rätt att människor blir besvikna när det inte funkar. Och det är vår skyldighet som politiska ledare på olika nivåer att genomföra och söka mandat för de reformer som gör att Sverige kan fortsätta vara ett så starkt samhälle. Vår tids frågor besvaras inte med gårdagens idéer. Drömmar om att stoppa förändringar eller drömmar om att det var bättre förr. Det kan i värsta fall till och med bli farligt. Vår tids utmaningar försvinner inte av att hoppas av att allt ska bli som förr. Eller försöka undvika eller bekämpa förändring. Ropa på enkla lösningar. Piska upp efterfrågan på enkla lösningar. Tvärtom. Kortsiktig frustration och impulser får inte stå i vägen för långsiktigt ansvarstagande. Och det Sverige behöver är ett ledarskap som kan och har vilja och förmåga att bygga Sverige starkt även över tid. Och har möjlighet att genomföra reformer som gör skillnad i verkligheten. Vi står inför stora och långsiktiga utmaningar. Det kräver reformer och det kräver till sist också politiskt ledarskap. Jag är inte en sån som söker makten för att ha den. Det finns det politiker som gör i Sverige. Det finns i andra länder också. Men att sitta och inneha makt i en kommun eller i en regering nu, det är inte tillräckligt svar på Sveriges frågor. I så här utmanande tider som vi har nu har vi rätt allihopa, tycker jag, att ställa krav på att det politiska ledarskapet både kan möta akuta kriser nu och lyfta blicken och se vad behöver Sverige, vad behöver vår region, vår kommun göra för att stå ännu starkare i framtiden. Vi har goda förutsättningar för det. Och om vi inte tar för givet bara att vi har det så bra som vi har det, utan om vi fortsätter stå upp för det, slåss för det, kämpa för det, ta fram bästa möjliga reformer för det, då kan Sverige växa och vara mycket starkt även i framtiden. Politiskt ledarskap handlar inte bara om att ha makten utan om att använda den för att bygga Sverige starkare. Då får vi ett Sverige där hela Sverige kan mer även i framtiden. Tack för att ni har lyssnat.